Då är det målsägande förhör i Kerstin Lundström och det är åberopande av Kerstin själv, så jag lämnar ordet till advokat Länta. Varsågod. Ja, Kerstin, kan du berätta hur du har upplevt den här händelsen? Ja, jag vaknade ju. Mikrofonen. Oj, ursäkta. Ska jag säga, du ska få prata ja. In den här. Jag vaknade av att Gunnars sökare gick igång. Och det är jag ju van med. Jag har varit brandman. Och jag kliver upp, går runt sängen och läser på sökaren Kringtorpsvägen 1. Så jag säger att Kringtorpsvägen 1. Och då börjar jag klä på mig. Tar på mig en jumper och några byxor. Tar telefon. Och jag hör Gunnar då säga ta bilnyckeln. Så jag tog den då med. Och lägenhetsnyckeln. Fick följa med ut. Och jag tog skorna i handen och jackan på armen. Och vi följdes ut ur lägenheten. Och när jag hade kommit halvvägs ner så tänker jag de kanske kan rädda det här huset så det bara blir rökskadat. Och då jag kommer på bron och min man har åker iväg, då klär jag på mig, tar på skorna och jackan. Och då jag nästan är klar med det, då kommer det ett ungt par springandes runt hörnet och ska upp i trappuppgången. Så då säger jag, Björn har inte kommit ut. Men då man då aldrig har träffat det här unga paret så tog jag ju så. Jag tänkte bara att det var de. För vi har ju aldrig träffats då de hade sin ingång mot gatan och vi hade den på innergården. Och då säger jag, Björn har inte kommit ut. Men jag hör ingenting att de knackade eller någonting. Så efter ett tag då kommer de ut alla tre paret först. Och Björn något efter. Och så då kommer väl, eller Björn kommer ju då ner och. Och vi går en bit från då. Själva branden. Och där tänker man inte så mycket. Man är chockad. Man står bara som och tittar. Fattar ingenting. Vad som händer. Och under natten så här. Då fick jag ju sitta och värma mig. Två med tre gånger i ambulansen. För de var kvar ganska länge. Ja, så bara stå och titta på. Man är ju otroligt chockad. För det kom jag icke en tår eller någonting. Man bara ser att allt det man då har sparat efter flytten hemifrån huset. Bara brinner upp. Mycket, mycket jobbigt. Mm. Ja, tack. Jag har inga fler frågor. Tack, advokat Nilsson. Ja, och jag har egentligen bara en fråga. Du hörde ju vad din man sa tidigare om det här med vem som knackade på. Ja. Och sen har vi ju hört vad Katja har berättat om. Vad säger du om det? Ja, alltså jag hörde inte någon som knackade på. Nähä. Men. Okej. Okay. Har du sagt det till polisen? Ja, nej, jag har inte sagt något till. Kan jag då komma på. Men här som att jag. För någon var det som knackade på. Och då tog jag väl för givet att det var Katja. Men jag hörde ingenting. Jag hörde ingen någon som pratade eller någonting. Men då sa Gunnar att vi måste ut för det brinner. Mm. Så du har inte sett vem som har knackat på? Nej, för jag var i sovrummet och höll på att klä på mig. Okej. Okay. Så att. Då förstår jag. Då har jag inga fler frågor, tack. Tack. Då har inga fler frågor från advokat Länta. Jag får. Åklagaren, varsågod. Ja, tack.
Du, när ni hade ju varit i Älvsbyn, berättade ju Gunnar här. Ja. Stämmer det? Det stämmer, och vi kom hem kring 19-tiden. Mm. Och använder ni nyckel eller portkod då? Vi använder nog portkod. Mm. Ja. Var det fungerade portkoden då vid det här tillfället? Inga problem var mina. Mm. Du, vet du, är du säker på att det är någon som knackar på hos er? Alltså, jag hörde ingenting. Men Gunnar sa att Katja hade knackat på och sa, mm, det brinner, ni måste ut. Mm. Så någon är det som har knackat på. Mm. Men jag hörde inte. Men du har inte hört, nej, någon? Du vet inte att det är någon som har varnat er? Nej, jag hörde ingen som knackade, och jag hörde inte någon som pratade och sa att vi skulle ut. Mm. Nej. Men här var ju ganska... Mm. Jag var här i sovrummet och de var där. Mm. Men då funderar jag på, när du går ut, eller när ni går ut från dörren här då, från lägenhetsdörren, då ska ni ju gå ner för trappen. Ja. Mm. Ser du då någon där? Nej, då. Nej, inte det. När du kommer ut på bron här, ser du då någon i direkt anslutning? Nej, då inte någon. Inte någon? Nej, inte någon. Och så är då det där paret kommer springandet runt. Vad sa du från? Ja, om jag står här vid bron, mm, och där baksidan, och de har här på framsidan, mm, då kom ett ungt par springande här vid, mm, och skuffade upp till, mm, våran trappuppgång. Mm. Och då tog jag för givet att det var det unga paret. Och då sa jag, Björn har inte kommit ut än. Mm. Men jag hörde inte att någon knacka eller någonting. Och sen efter ett tag så kommer de först paret, och så då efter en liten stund Björn, mm, kommer ner då på. Okej. Okay. Mm. Det är ju Emilia och Per som har bott där. Mm. Hur känner du igen då? För att jag har aldrig träffat en. Mm. Nej, men du ska... Ja. Mm. Mm. Har du... Känner du igen dem från det här tillfället? Nej. Det gör du inte? Nej då. Nej. Inte då. Är du säker på att det var ett par? Ja, det var en karl och en kvinna. Det var det? Jajamän. Mm. Okay. Hur upplevde du att... upplevde du några tecken på brand vid det här tillfället? Alltså, jag tyckte det var lite rök i trappuppgången, mm, då vi sprang ner. Men, mm, inte hade brunnit i trapphuset, då har vi väl tagit oss ner. Mm. Upplevde du någon rök i trapphuset då? Ja, i trapp. Ja. Lite grann. Ja, var det mer då i trapphuset än i lägenhet? Eller? Nej, men lika när mycket? Vi sprang ner, om man, ja, så säger. Ja. Och det var då vi var halvvägs och tänkte, de kanske klarar huset, att det bara blir lite rökskalt. Mm. Mm. Men du, hur vaknar du här då? Jag vaknade av Gunnars sökare. Okej. Okay. Och om Gunnars sökare ringer så att säga, mm, då är du larm ifrån någonstans? Från brandkåren. Från brandkåren. Mm. Mm. SOS. Det har jag varit med om, mm, många gånger. Mm. Okej. Okay. Och det i sin tur innebär då att det har kommit något annat larm då? Att det är någonting som har hänt och han, mm, måste iväg. Antingen en brand, en trafikolycka eller någonting. Det jag tänkte på, vem är det? Det är brandvärnet då som eller det, räddningstjänsten då? Det är SOS som larmar. Ja, det är SOS som larmar. Okej. Okay. De Björn, mm, blir larmade ut. Just det. På. Mm. Så på något sätt har de fått reda på att det brinner då, jo, i fastigheten? Mm. Ja, just det. Tack, då har jag inga fler frågor. Tack. Hade advokat Nilsson någon fler frågor? Nej, tack. Nej, inte advokat Lennart. Då avslutar vi förhöret.